känd som Hipsons läsare, har röstat in i Halls of Fame. Should I say it now? It's a very small one, but it's a very good one. Santa Moore. Vi hade inte kunnat göra det utan att vi har en ryttare också med ett stort hjärta. Svante, underbart. Nina, Peter Markne. Och sen har vi ju denna fantastiska, tokiga grupp 2008. Alltså, vi är helt galna. Kan inte fler bli så tokiga? Vi har så jävla roligt. Och det kan ni också höra, lova. Tusen tack, tusen, tusen tack. Och premiera den som har gjort årets bragg utöver kändishockningen förra årets Globen. Ja. Vinnaren är då Svante Johansson! Fantastiska, tokiga grupp 2008. Som är helt galna! Svante Johansson! Santa Mo! Gratulerar! Svante. Som så många andra här har jag nöjt som måste tacka en ikväll givetvis. Jag var lite orolig för att säga det här, men Britta var lite inne på det själv här. Och jag tänkte säga mig lite halvtokiga hästägare. Och jag var lite nervös om hon skulle ta det, men hon har redan sagt det själv. Så att, jag tycker vi skänker dem en extra tanke här. Tack så mycket. Som Britta också nämnde, Peter har varit ett jättestort stöd. Träning, vän, bollplank. Som också har varit en stor del av den här succén. Sist men inte minst så vill jag nog tacka min älskade Nina. Så utan dig Nina så hade det här inte varit möjligt heller. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Och vinnaren är Chamonix Hopp. Ja, vad säger man? Jag kan bara vara lycklig över att jag får vara ryttare och till hälften ägare tillsammans med Marianne Lindsjö till en sån här fantastisk häst som Chamonix H. Jag vill nog säga att hon kanske är den mest kompletta häst jag någonsin har suttit på. Hon är enkel att rida, hon är alltid positiv och har en jättehärlig inställning. Jag vill rikta ett litet tack till hennes uppfödare som faktiskt har fött upp de fyra av mina senaste Grand Prix-hästar, Bengt Johansson, som inte är här idag. Jag vill också tacka hela bord 35 och 36 som står bakom min satsning. Och jag kan bara säga att en sån här häst gör ju livet väldigt mycket enklare för ryttaren. Tack! Tack så jättemycket! Vinnaren är Paridon Magi. Tusen tack! Jag får väl tacka på min häst vägnar. Jag vill framförallt tacka Tinne och Antonia som har gett mig förtroendet att rida den här hästen. Och jag vill säga att varje dag är lika rolig. Då säger vi grattis! Liha Bar. Yes.
måste bara börja med att säga att det är jättekul att få det här för andra gången på 3 år. Det är helt fantastiskt att ha 2 så bra hästar i stallet. Och så vill jag tacka Lisbeth Darell, uppfödaren av den här fantastiska hästen som är komplett. Han är fantastisk i allting och jag tror han kommer gå jättelångt. Så tack alla som har stöttat mig. Tack så mycket. Grattis. De här ägna till morgondagens hästar. Nästa pris, årets uppfödare, ska delas ut av Wolfgang Bengtsson, Peter Eggsson, Lotta Björe, Bo Kristoffersson och detta under ledning av Jan Svanlund. Det är dags för ett par tv-intervjuer. Vi har med oss 2 av de bästa ryttarna. Rolf-Göran Bengtsson och Peter Eriksson, välkommen. Hello boys and girls. Ja, det är dags att dela ut priset för årets häst. En häst som haft en betydande och avgörande roll under året för svensk ridsport. Det finns 3 nominerade, en för varje gren, men framförallt har vi en prisutdelare som är oerhört glad över att hon är här. Mina damer och herrar, Ulla Håkansson! Välkommen. Väldigt välkomna ska ni vara allihopa här. Mitt namn är Jan Fristedt. Applåder, Ulla Håkansson! Ryttargalan 2009, mina damer, mina herrar, Ulla Håkansson! Men jag måste säga att när jag hörde att Ulla skulle få det här hederspriset så blev jag väldigt glad. Inte bara för att allt Ulla har gjort alla dessa år på tävlingsbanan för brosyren, utan framförallt för det hon gör nu. Och, alla vet väl inom vår krets, inom brosyren, att Ulla också för den delen, att man säger kanske ibland att Ulla är lite sparsam och sådär och lite ekonomisk och sådär. Men jag brukar säga att när det väl är någonting speciellt, då klämmer hon till. Och då skulle jag säga att Ulla är en riktig investerare. Och det du har gjort för Falsterbo Horse och läktarbygge och allt det är. Men framförallt den här stiftelsen och Ajax-stipendiet där det är många 100 000 vart år som delas ut till unga ryttare, inte bara i dressyr utan även i hoppning. Det är en riktigt bra investering. Jag kom faktiskt hit för att dela ut ett pris här. Jag har tyckt att det blir inte många priser över att dela ut och så undrar lite grann hur det skulle bli. Ja, tackar så jättemycket för detta. Det är priset till årets häst. Och priset går till Saint-Amour. Saint-Amour! Svante Johansson! Saint-Amour, och vi passar även då på att kröna kvällens kungliga par. Det är Svante och hans häst, helt enkelt. Köp hästen! Jo, vi har en galakung. Hans namn är Svante Johansson!